Avanti. Se trova bene. Tajantahan kommer på diohöcken passet. Sitä. Antaa hyngnamet jotakin jo riperiä höakkohuna. Ja det är inte bara en känner till jag. Det får köpa formen. Jag kan inte ligga det nästa gång. Men jag är inte snarare. Om det kan passa. Prueba paso, va? Ja? Prueba paso. Vad står det? Det är Det är bra.
slå till. Ja. Nej, på dagen.